Välkommen till IFK-TV denna härliga lördag. Välkommen hit idag, assisterande tränare Daniel Normén och målvaktstränare Johan Sundman. Tack så mycket. Ja, låt oss börja med VPS-matchen borta. Berätta lite om den matchen, hur ni ser på den från bänken. Ja, givetvis. Vi var inte alls nöjda med den insatsen. Framförallt så början var riktigt dålig. Vi var, klassiskt uttryck, vi var kvar i bussen lite grann. Vi startade väldigt svagt och de körde egentligen över oss första 20 minuterna innan vi alls kom in i det. Så att vi hade en tung första halvlek. Det som var positivt var att vi gjorde en rejäl uppryckning i andra. Dominerade den ganska kraftigt. Lyckades kvittera och vi hade faktiskt chanser för att även vinna matchen. Men det var den dåliga starten, den dåliga första halvlek som gjorde att vi förlorade den matchen. Och vi måste prestera mycket, mycket bättre än så imorgon mot SJ. Har ni funderat på varför sånt händer? Ja, men det är otroligt svårt att sätta finger på. Vi har inte startat så där dåligt. Jag kan inte minnas någon match vi har gjort egentligen. Så att det är jättesvårt att hitta ett recept på varför. Men givetvis kan det påverka det mycket matcher på kort tid. Och som gjorde att det var lite trötta ben, som att man inte riktigt kommer igång. Men det är mest en mental grej, känns det som, helt klart. Låt oss då fokusera lite på målvakter. Oskar och Mark, styrkor och svagheter på dem. Johan? Ja, om vi börjar med Oskar så tycker jag ju att han är en väldigt duktig målvakt på linjen. Där kvick, rörlig, gör jättefina räddningar där på det sättet. Sen har han också väldigt bra fötter, tycker jag. Skicklig liksom, i passningsspel, bra känsla där på de här, speciellt de här lite halvlånga bollarna som han står ut på. Ytterbackar till exempel, så är han väldigt bra på att få dem på rätt. Mark tycker jag har bra grunder i sitt spel. Också en duktig räddningsmålvakt, skulle jag säga. Rätt bra räckvidd på linjen, bra frånskjut på det sättet. Hur skiljer sig förberedelser för match för målvakter och utespelare? Ja, om man ser målvaktens förberedelse för match så är det ju, beror lite på vem vi möter och så, men vi tittar lite grann på vad motståndarna har för styrkor och så, vilken typ av avslut som kan komma. Och jag försöker lägga in det lite i träningen så här när vi jobbar enskilt med målvakterna. Och den typen av situationer kommer med. Sen är det ju också jobb när de tränar tillsammans med laget, så förbereder vi oss ju där på det som motståndarna, som är typiskt för den motståndare vi ska möta. Sen går vi alltid igenom med målvakterna före matchen, fasta situationer och liknande, hur de står dem. Vem är det som lägger upp träningen för målvakter? Är det du eller är det tränarteamet som gör det ihop, eller hur fungerar det? Med tränarteamet så går vi gemensamt igenom liksom träningarna, vad vi ska göra. Och då bestämmer vi liksom hur mycket målvakterna ska vara med resten av laget och hur mycket vi ska köra enskilt med målvakterna. Och sen när det vi kör enskilt så det är jag som styr. Hur nöjd är du med målvaktsprestationerna hittills den här säsongen? Jag skulle nog säga att jag är rätt nöjd med Oskars insats här. Jag tycker att det här, speciellt på slutet, hade varit riktigt bra. Låt oss gå vidare mot morgondagen då. SJK, jag vänder mig mot dig då, Anna. SJK är ett lag som vi lyckades slå senast. Hur tänker du inför imorgon? Superviktig match såklart. Vi vet ju vad som gäller. Siktar fortfarande på självklart göra en superbra prestation, och det är de här tre poängen som gäller för oss. Vi vet ju att det krävs två vinster här nu för att vi ska ta den här sjätteplatsen. Vi gjorde en bra prestation mot dem sist. Det var tuff jämn match som ofta mot SJK. Det är ett riktigt bra fotbollslag, ingen snack om det. Men vi behöver ju träffa rätt på flera saker som vi gjorde då. Vi var väldigt aggressiva. Vi lät inte dem dominera centrala mittfältet som de vill med mycket boll och så, utan vi låg tätt på dem och gjorde det svårt för dem. Och sen så var vi även skickliga när vi vann boll och lyckades spela oss ur svåra situationer och nyttja vår speed framåt och så där, mot ett SJK som är lite långsammare än oss faktiskt. Så att det är sådana saker som måste sitta imorgon också.
Styrkor och svagheter hos SJK? De är väldigt spelskickliga. De försöker gå mycket via centrala mittfält. Där är de bra. Och nu när man spelar lite annorlunda med nya tränaren här, kanske en spelare till centralt dessutom. Så det kommer att vara en riktig nyckel för oss att stoppa deras centrala spelare. Sen vänsterytten nummer 11, Olinjuk, riktigt skicklig, bra en mot en. Han tog deras bort helt i matchen sist tycker jag, och det måste vi göra igen. Så vi måste ge väldigt mycket understöd där mot ytterback och mittback på den sidan då, att centrala mittfältet hjälper till. Vi får inte låta han komma in i banan och skjuta med sin högerfot. Så att det är sådana nycklar vi måste klara mot, ja, för att stoppa deras styrkor. Svagheter, har de några? Absolut, vi slog dem i sist. Så, nej, de har väl ett par av de här just mittfältarna som är skickliga, som är väl lite sämre defensivt. Om vi flyttar bollen snabbt och spelar oss ur situationer, så är de lite tröga där centralt också. Sen har vi helt klart mer fart än dem. Så det måste vi nyttja. Vi är ett snabbare lag generellt sett. Då, så att, de är lite långsamma på ett antal positioner, så att det är väl en svagast hos dem. Ja, vad blir absolut viktigast imorgon nu då för att ta de här viktiga poängen? Det blir ju att stoppa, vara aggressiva, allra helst, över hela plan såklart, men allra helst centralt i banan för att stoppa deras styrkor där centralt i banan. Och sen som jag var inne på också, att få stopp än en gång på nummer 11, deras vänsterytter, Olinjuk. Om jag uttalar hans namn rätt. Ja, men sist då, vem har bäst nerver när det gäller målvakter eller utespelare? Målvakter givetvis. Jag låter det vara osagt. Okej, tack för pratstunden då, Daniel Normén och Johan Sundman. Hoppas vi ses imorgon på Wiklöf Holding Arena klockan 18.30 när SJK kommer på besök. Tack för pratstunden. Tack så mycket.